Det, för blommuster, jag ska förklara för er där hemma lite. Det är lite så, ja. Oh nej, det blir man väl sin magrater. Det blir man inte alltid. Man ska bara kolla så att de är riktigt färska. Nu är den här helt stängd. Nu har jag bara så här supertopp. Nej, här är en som är lite öppen. Är det då som en som är lite öppen? Då gör man bara så här. Och då stänger den sig så här fint. Går den och lägger sig? Då går den och somnar den in igen. För att sen öppnas upp och dö. Och dö. Då är de perfekta.